Hej alla studenter, här kommer ett tips i tristessen. Gå 2 för 1, vi har ett erbjudande hos We Students. Hej, välkommen. Tack. Och mysiga fåtöljer. Join us to volunteer abroad with Lavala Cronenberg. Hi everyone! We're from Leo Club Backcourt, which is a volunteer charity organization for young people. If you want to make new friends, learn about Swedish culture and have a passion about doing charity works, welcome to join us. Gillar du att skaffa nya vänner, lära dig den svenska kulturen och ha passion för välgörenhet, gå med i Leo Club Växjö. Välkommen till oss på Noaks Ark. Här kan du HIV-testa dig och få svar inom 15 minuter, anonymt och gratis. Du kan också hämta ett gratis egenmottagningstest för klamydia och gonorré. Spana in vår hemsida för mer information. Där hittar du också information om volontärskap och hur du kan engagera dig i vår förening. Vi behöver dig! Vill du göra något meningsfullt under dina studier? På Växjö Röda Korskrets arbetar vi med de lokala behoven för att ingen ska lämnas ensam i en katastrof. Vill du läsa mer om vårt arbete och hur du kan engagera dig? Gå in på rodakorset.se/vaxjo. Vi ses! Hej! Hej! Jag heter Magdalena. Jag heter Birgitta. Och vi jobbar i Universitetskyrkan. Vad händer där? På tisdagar kan man gå promenad med oss. Och på torsdag är det lunchbön i kapellet, ibland fika, vagn med godsaker och på kvällen digital andakt. Vill du veta mer så gå in på våra sociala medier och hemsida. Hej då! Hej hej! I RFSL Kronoberg. Jag har tagit ställning för HBTQI-personers rättigheter. Gör det du också. Bli medlem. Gå in på kronoberg.rfsl.se. Välkommen. Hej alla nya studenter och varmt välkomna till Linnéuniversitetet. Mitt namn är Gabriella och jag är verksamhetschef och affärsutvecklare på Drivhuset. Ni hittar oss i Kalmar och Växjö för kostnadsfri vägledning om ni vill utveckla en idé, starta företag eller driva ideellt projekt. Varmt välkomna att kontakta oss. Välkomna även från oss på International Office som ansvarar för utbytesstudier vid Linnéuniversitetet. Är du intresserad så rekommenderar jag dig verkligen att gå in på vår Instagram eller New Abroad för inspiration. Du kan också kontakta oss på outexchange@lenu.se. Lycka till med dina studier och hoppas vi hörs på väg ut i världen. Hej, jag heter Anna. Hej, jag heter Fanny. Och vi jobbar som karriärvägledare på Linnéuniversitetet. Och du som student kan kontakta oss när du vill under dina studier om du har frågor kring jobb eller karriär. Och kontakta oss om du har en fråga eller vill boka in ett möte. Vi finns på hemsidan. Ha det bra! Hejdå! Hejdå! Jag fick ju det deltidsjobb som jag har nu tack vare My Career. Så det här var ju inte vilken platsbank en arbetsförmedling som helst, utan det var ju mer för studenter, för de som vill ha ju studenter från oss. Tänk dig som bokmässan fast lite mer virtuellt och så. Hej! Studenthälsan erbjuder våren 2021 individuellt samtalsstöd, yin-yoga, prokrastineringskurs, en digital mötesplats på Zoom, mindfulness-workshop och mer.
allt utan kostnad för dig som student. Följ oss på Facebook eller läs mer på vår webb eller nu.se/studenthalsan. Välkommen! Hej, jag heter Rissa och jag sitter i styrelsen för Unga Aktiesparare i Kalmar. Vill ni lära er smarta sätt att spara och investera? Gå med oss för att ta del av bland annat event, Sveriges bästa aktieutbildning, UA-akademin och mycket mer. För information, gå in på ungaaktiesparare.se. Tack för mig! Försvarsmakten försvarar Sverige, landets intressen och vår frihet att leva som vi själva vill. Hemvärnet är en del av Försvarsmakten. Så kan du gå med oavsett om du har militär grundutbildning eller ej. Vi utbildar dig. Gör intresseanmälan på hemvärnet.se.